Hej, Nanna heter jag och vi ska gympa till musik. Det här passet utgår ifrån ett sittande, men du kan självklart lika gärna stå. Och i så fall anpassar du rörelserna ut efter det, precis som att du gör det med din kropp och din förmåga. Så är det någonting, någon rörelse som inte känns bra eller gör ont, så gör du om den eller väntar på en ny rörelse. Det viktiga i det här passet är att hitta nyanserna i rörelserna, alltså som är anpassade efter musiken. Är det en stark rörelse? Är det en mjuk? Det är i de här nyanserna som träningen sitter och det blir mycket roligare. Nu kör vi! Börjar sträcka upp oss bara. Sätt axlarna på plats. Hitta en skön sits, stående. Ta det igen. Och det rullar axlarna på plats. Vrid, kom till mitten. Bara pendla igång. Större. Kommer ut.
Ja. Kom upp. Yes. Vi ska ta lite lugnare, jobba med rörlighet. Kommer ner här, runda ryggen. Svanka neråt. Runda på vägen upp. Skjut fram, håll där och öppna bak. Skjut. Öppna. Kom ner. Följ med armen med blicken. Stann till, vi glider ner. Om ni vill och kan, kommer ni upp andra armen. Kommer upp. Håll in hakan. Titta försiktigt neråt. Och uppåt. Igen. Nu ska vi jobba starkt och kraftfullt. Börja här. Slå ner. Dra upp. Tillbaka. Om ni vill. Håller ni. En hand i knä. Dra ordentligt. Här, lyft, vrid, kom tillbaka och släpp, lyft, vrid. Här, lyft ända upp, vrid, släng ner. Bara skaka ur lite. Gör oss redo för nästa del. Här. Ta fyra hörn.
Så. Gungar igång igen. Lite power, vi ska få puls. Kommer högre. Måla framför och släng upp armen. Hitta ett flöde här. Öppna upp. Fortsätt att flöda på. Nu dubblar vi här. Kom upp. Härligt. Ska jobba lite tyngre igen. Med armbågen här. Tryck ner. Sidan. Kom upp. Tänk att överkroppen är som en fjäder. Vid. Igen, fram. Sida. Snabbt upp. Här. Från början igen, här. Bara fyra den här gången. Där. Yes.
Lyft bak. Korsa. Och lyft. Lyft. Fortsätter här. Byt sida. Och här till. Ska mata framåt. Börja kråla. Sekt. Här. Tryck upp. Kom i sidan. Upp. Sida. Här. Dra in. Kroll igen. Här. Segkänsla hela låten. Byter håll. Vrid. Roll. Vi tar. Ner om ni kan.
släpper ni med båda. Och bak. Måtta in. Jag är redo för slutspurten. Här. Och byt. Fortsätter. Fortsätt. Måtta in. En till. Vi drar igång. Yes, bra jobbat. Vi ska komma ner i varv. Bara gunga. Släpp ner. Igen. Fortsätter. En till. Oh, lyft och släpp. Ha, öppna. Lyft. Och öppna. Oh. Yes. Då ska vi få
Jobba lite lugnare. Rörlighet. Börja bara göra en åtta med händerna. Sveper. Sträcker ut, faller över och kommer in. Faller över. Fortsätter några till. Ta några rull med axlarna. Vi ska avsluta och stretcha lite. Vi börjar med att skjuta ut skulderbladen. Komma in med huvudet mellan armarna. Om ni vill så går ni hela vägen ner och hänger ut. Rullar upp. Kommer hela vägen upp. Och ta och sträck. Ta gå med hela armbågen. Sträcker ut triceps. Man kan ta tag om handen om man inte når. Eller låta den bara vadra av sig själv. Vill ni att det ska dra lite mer så lutar ni bara huvudet mot armen. Ta och släpper ner. Bara sträcker upp igen. Ta tag om andra armen. Och håller. Släpper ner. Vi ska avsluta med att sträcka nacken. Sidan lutar öra mot axeln. Skjuter ifrån med motsatt arm. Och kommer över till andra sidan. Tack så mycket. Bra jobbat.